Nu kör vi, nu orkar vi inte stå här och slöa längre. Varmt, varmt välkomna till dagens avsnitt. Det är den 31 juli, det är alltså sista dagen på rond 7 och vi kliver snart in i rond 8 fullt laddade. Det här är Sälj och entreprenörpodden, jag kör alltid live, alltid utan manus och är du ny lyssnare så varmt, varmt välkommen. Målet med de här är ju att dela insikter, tankar, erfarenheter från över 20 års aktivt arbete inom sälj och åtta egna företag. Det är också alltid utan manus, som sagt. Och Nu till hösten så kommer jag faktiskt att bjuda in en del spännande entreprenörer av olika kalibrar som får dela sin resa. Men det kommer fortfarande vara utan manus och utan massa saker för att vi ska få en sån härlig dialog som möjligt. Då då. Så har du tips på någon eller du själv, så hör av dig till mig. Så ska vi ta och se om vi kan styra upp en träff där vi kommer prata. Många avsnitt kommer att ske, inte ske här på LinkedIn. Så gå in och prenumerera också på podden Sälj och entreprenörskap. Den finns där poddar finns. Bra! Idag. <laughs> Idag så ska vi snacka om det här med självförtroende och självkänsla. Jag vet inte hur många gånger per månad den här frågan ramlar in. Och eh, Jag vet inte. Det är, det är många som verkar tro att, menar, att mitt egna självförtroende är superduper bra och så vidare. Och det är det, men det har inte alltid varit det. Um, och det finns mycket, jag, jag tittar mycket i sociala medier om hur det pratas kring det här med självkänsla, självförtroende och um, mycket håller jag med om, men jäkligt mycket tycker jag är ren skit. Och sätter kanske bara mer press på oss, uh, på, på de som behöver jobba med detta, då då, på fel sätt. Mitt mål idag är absolut inte att uh, skapa copycats, utan uh, jag hoppas bara att det här om du plockar några saker som kan hjälpa dig på vägen för att liksom få lite bättre självkänsla och, och accelerera din business, ja, då, då har vi verkligen lyckats. Jag har en liten gåva i slutet också, så häng kvar hela vägen här. Men vi hoppar rakt in i matchen som vanligt. Och det första som jag vill göra med det här ämnet då, det är att slå hål på lite myter. Okej? Okay? När vi pratar självförtroende och självkänsla, så finns det så mycket myter eh, om vad det egentligen är. De vanligaste två, absolut vanligaste, det är att har man ett starkt självförtroende eller en hög självkänsla då. då eh, så är du aldrig rädd. Eh, du tvivlar aldrig på dig själv. Alltså herregud, det kunde inte vara mer fel. Det kunde inte vara mer fel. Eh, jag vet inte, det är nog bara för att den som har bra självkänsla och, och bra självförtroende visar upp en fasad eller visar upp ett beteende som antagligen ser väldigt orädd ut eller de tar för sig eller de uppfattas att de tar för sig och så vidare. Och därmed så, så, så tror man många de här grejerna. Och det finns säkert hur mycket som helst, men aldrig rädd och aldrig tvivla på sig själv. Eh, en av anledningarna till att många saknar kanske gott själv, det är för att de, de tror att de ska vakna en dag och känna det här. Gå omkring och liksom, ja ah, men idag känner jag att jag får hoppa ut för ett stup, för jag har så bra självförtroende och ingen kan stå... Alltså det, det är så mycket skitsnack. Eh, det är väl klart att den känslan aldrig försvinner då. då. Jag, jag kommer snart tillbaka till allt det där. Min bakgrund har jag ju... Ur ett professionellt perspektiv så har jag pratat väldigt mycket om den. Men jag har inte pratat så mycket om min privata bakgrund. och En dag kommer jag göra det mer ännu mer. Då då. Men det, jag, jag är inte där ännu, det, jag är redo för att göra det. Men, men kort och gott då då, så kan det vara bra för många som då tror att man bara vaknade en dag och så var allting frid och, och fantastiskt. Ähm, ja, men jag, jag kom till Sverige som äh, liten kille. Ähm, vi hamnade i ett helsvenskt område eh, utanför Göteborg. Och Det ska jag också ta i ett separat avsnitt, hur det egentligen var. då. då. Eh, för Jag kan inte låta bli att skratta lite när jag hör dagens snack om utanförskap. och såna här saker. Jag är hemskt ledsen, men det är många som inte har varit med om det på riktigt. Men hur som helst. Eh, det var en ganska bumpy road. Föräldrarna skilde sig tidigt, så det var mycket fram och tillbaka. Long story short, jag bytte skola sju gånger innan jag började nionde klass. Varit med om väldigt mycket vad ska man säga, våld och saker och ting. Så fått se saker som barn absolut inte ska se. Mobbing, absolut fysisk och psykisk. Fysiskt till den grad att jag kommer ihåg i fjärde klass så skulle jag cykla hem från skolan och jag hade en ny cykel och jag ville inte ha min hjälm på mig. Och jag kommer ihåg hur de där mobbarna då, då i sjätte klass, de fick syn på mig, jag försöker cykla förbi dem och jag får en sån här härlig glidtackling och eh, jag spräcker skallen mot eh, trottoarkant. Då då. Det, är, det är en av många saker som hände. Eh, så jag var väl aldrig riktigt bra i skolan heller. då. då. Och, varför tar jag upp det här? Ja, men, återigen, då, jag tror att alla människor bär på en story som vi i sociala medier aldrig riktigt får se. Vi får aldrig riktigt liksom, eh, ta del av den sidan. utan Allting är så glass och ballonger och vi är så framgångsrika och vi är så glada och vi är så jämställda och vi är så miljömedvetna och alla ska plantera äppelträd. Och, ja, men ni fattar. Liksom. Det, det, det blir hela tiden en tävling om godhet. Eh, eller vem går upp tidigast på morgonen och dricker gröna smoothies? Eh, och så och, och whatever works for you, men, men det finns, alla människor bär på en story som vi inte känner till. Och därmed också eh, kanske grunden till varför jag, min grundinställning är i alla fall att jag, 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 jag respekterar alla människors resa. Då då då. Eh, och, men det här i alla fall, vad, vad gjorde det för mig? Jo, men det, det, det satte definitivt... Mycket griller i huvudet. Jag hade absolut inte bra självkänsla eller självbild överhuvudtaget som liten. Jag hade två äldre bröder som jag såg upp till, som var tuffa, hårda, coola. Och det, det, var, det var också en del i det här att leva i den skuggan och försöka leva upp till det. Då. Men till slut, jag vet att jag tjatade på mina, båda mina föräldrar att jag ville börja träna karate, men jag fick inte göra det förrän jag var tio. Och eh, direkt när jag fyllde år så, så började jag träna karate i alla fall. Och Jag kommer aldrig glömma min första träning. Jag kommer aldrig glömma min första träning. Eh, jag kommer in där, jag hade liksom eh, skitfula träningskläder. Eh, och eh, det var fullt med folk där inne. På den tiden var karate fortfarande väldigt stort. Det här är 1994 nu. Och... Eh, jag stod där längst bak och, och, jag, och det, här är, det här är true story faktiskt. Min, mitt i träningen då, då eh, jag kommer inte ihåg hur lång tid in i träningen, men mitt i träningen så eh, stannade träningen upp lite och min tränare skulle prata om någonting. Och så går han fram till mig, Sandor Nagy som blev som jag ser mer och mer, eh, han var liksom den farfar jag aldrig hade. då, då. Eh, han, han gick fram till mig på min första träning, pekade på mig inför hela gruppen. Usch, jag märker att jag har till och med lite svårt att prata om det. <clears throat> och så säger han, den här killen kommer att bli någonting. Han kommer att bli en, eh, någonting bra. Och det var, det vet jag, blev en stor vändpunkt för mig. För jag hade nog aldrig hört det innan det. Både från en utomstående på det sättet. Eh, det satte igång någonting, jag började träna. Jag började liksom varje, varje vecka så tränade jag stenhårt eh, från den dagen. egentligen. Och Karateträning är extremt fysiskt, eh, i alla fall den stilen jag tränade. Då då. Och, eh, med den fysiska träningen så blev det också psykisk träning. Och allt det här blev liksom min katalysator på något sätt. Jag vet att vore det inte för karaten så hade jag förmodligen kanske inte ens stått här nu. Jag hade förmodligen kanske valt en helt annan fel riktning i livet. Men jag fick kanalisera mycket ilska, mycket, mycket saker och ting. Och det blev ju så. Under en period så sa jag det här kommer aldrig hända igen. Jag kommer aldrig någonsin att bli ett offer igen. Uh, och sen dess har jag faktiskt aldrig, valt det, och, uh, har jag har faktiskt aldrig varit det, utan um, uh, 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 ja, det yttrade sig på ett sätt i början. då. då. tänker inte gå in på det nu, men, uh, men det blev lite ett tag, ett öga för öga med de här människorna. Och sen, uh, sen vände jag och det blev, jag fick mogna i, i, i livet då då, och, och inte hålla på så. Uh, men det jag vet har varit eh, en drivkraft då då, för mig, och det, det här kanske är några som känner igen sig i det här, men jag känner ju personligen, när folk frågar mig så här, ja, men vad, vad ligger bakom det här och så vidare, så vet jag att en stor del av det är min, mitt underdog mindset, det vill säga att jag aldrig sett mig mer än någon, jag har alltid sett att alla andra är bättre, och därför så pushar jag mig lite till. Jag har alltid behövt eller känt att jag har behövt, att jag vill bevisa att jag kan och att jag är bra och alla de här grejerna. Så att jag har, det har också varit en stor del av det här. Och, och jag drivs väl till stor del än idag, faktiskt, hur konstigt det än låter, um, av det här, av, av liksom revenge. Jag vill inte säga hämnd, för det blir för negativt. Men nu jävlar-grejen uh, då, då, är väl det som i grunden är, är min drivkraft. Eh, och det går ju inte att säga till mig, Michel, du kan inte. Det var folk som sa, nu senast så, så var det många organisationer som sa till mig när jag sa att jag ska fylla Stora Teatern på Avenyn med entreprenörer och det var organisationer här i Göteborg som, nej men det går inte och det kan man inte och ditten och datten. Ja men, jag blir ju sån här, okej, okay, ursäkta uttrycket nu men jag blir sån. Fuck it, då gör jag det själv. Och visst blev det så. Och Det är folk som är här i, i, med här nu på, på livesändningen som var med där, fick bevittna vad som hände. Och Det var det första någonsin som hade hänt på Stora Teatern i Göteborg. Det är ganska gött att gå förbi den byggnaden nu varje dag. Men i alla fall, så karaten, v, vad gjorde det egentligen? Jo, men jag inser ju idag hur det försåg mig med eh, rutiner, med processer, med disciplin. Och... och Någonstans då, då, om man liksom tittar på då, hur skapar vi den här, en bra självkänsla? Hur bygger du upp en bra, ett bra självförtroende? Jag tror att det är mycket värre idag när vi förväntar oss att allting ska gå så jäkla fort. Vi vill ha piller för att må bra. Vi vill ha piller för att bli fitt och starka. Vi vill ha piller för att tänka klarare. Vi vill ha piller för precis allt. Vilket är helt sinnessjukt att vi har tagit det så långt att vi är så desperata efter resultat så vi glömmer att se hur nära det faktiskt är. Vi glömmer att förstå de fundamentala grundpelarna som bygger resultat. Det vill säga rutin, process och disciplin. Jag skulle kunna addera mål där också, för mål är någonting vi behöver. Och, och mål finns det massor av sätt att, att jobba med. Vi behöver definiera de här målen. Men jag ska inte stå här och säga att om oh, mitt mål var så och så. Jag har haft några mål, absolut. Men mål för mig har alltid mest byggt på den här känslan då. då som i grund och botten har drivit mig till mina resultat som jag är väldigt stolt över idag. Vem trodde, jag, menar, jag minns lärarna som sa framför alla i klassen att oh, Michelle, du kommer antingen hamna i fängelse eller på gatan. Eh, det är ganska kul när, när man står där på TEDx eller har Google-akademin som kund eller jobbar med ett par av världens största shippingbolag och tänker tillbaka på de här som återigen tvivlade. Då då. För alla de har gett mig motivation att visa motsatsen. Men nånting eh, för att liksom sätta igång och jobba med de här bitarna är eh, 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 liksom, dels då... <hör> om vi tar rutiner, process, disciplin och mål eh, så skulle jag vilja konkretisera det genom att, genom att säga det att nummer ett då, då nummer ett som du behöver göra för dig själv om du ska bygga upp ditt självförtroende på riktigt då. är ju, nummer ett, acceptera och döda alla myter kring just den delen. För Jag kan lova dig en sak. När självförtroendet är liksom där det ska vara för dig, du kommer inte sluta vara rädd eller tvivla på dig själv och så vidare. Jag ska åka till USA i oktober i år, 2023, och gå 60 ronder för att ta mitt fjärde svarta bälte. Jag kommer bli fullständigt manglad. Det är klart att jag är nervös. Det är klart att jag är rädd. Det är klart att jag tvivlar på om jag klarar det och allt det där. Men tvivlet är inte starkare än tron. Det är det vi behöver komma ihåg när det gäller självförtroende och självkänsla. Det handlar om att vi ska få tron på oss själva att övervinna tvivlet som finns inom oss. då, då. Ja, för Det ligger i vår natur att tvivla på oss själva. Av någon sjuk anledning så är det så. Och Jag misstänker att många som är med här och lyssnar till exempel, då jag menar, hand upp om du kommer ihåg Två stycken eh, lektioner i skolan där du faktiskt fick lära dig att jobba med ditt självförtroende. Det är ingen som har det. Alltså, vi, vi får inte träna på det. Och, så därför måste vi, liksom, vi måste förstå att det här, är, det, här är en, det här är en process. Det här är en lång resa att göra. Däremot så är min totala övertygelse vem du än är, vad du än har gått igenom, vad du än har för bakgrund eller förutsättningar, så finns det ingen lag där ute som säger att du inte har rätt att vakna upp en dag och vara sjukt nöjd med dig, hur du är, hur du ser ut och, och, och tro på din prestation. Och det här är, återigen, det här är någonting som, som för mig tog tid att... För, min process var så här. Först fick jag väldigt bra i, inom karatevärlden, i dojon, i ringen, när jag klev in, jag skulle fajtas. Där var det. Men sen när jag kom ut i arbetslivet, då hade jag inte den. Jag hade en mentor som sa till mig en gång, Michel, den dagen du lyfter över det du gör i karaten till din, till, till din karriär, då blir du ostoppbar. Jag kommer aldrig att in, liksom, det, det var för mig ett, återigen ett sånt där defining moment. Mikael Brittberg, om du någon gång skulle lyssna på detta, jag älskar dig för att du sa det, eh, och du anar inte vad du gjorde med den här killen eh, som var liksom 22-23 år gammal och hörde dig säga de orden. Så stort, stort tack för det. Han vet om det. Eh, så att nummer ett då, då. döda myten och, och börja acceptera processen. Det är nummer två. Börja acceptera processen. Och nu börjar ett individuellt arbete. För ja, det finns äh, ramverk. Men jag skulle säga så här att fysisk aktivitet är psykisk aktivitet. Till exempel. Det är, jag tänker inte 20 dig och säga, nej men slår du på Netflix och köp någon jäkla självhjälpsbok och sitter i yogaställning så kommer någonting att hända. Nej! Vi måste börja acceptera att det har med aktivitet att göra. Gå ut och gå då, då för Guds skull. Bara rör på dig så ska du få se vad som händer. Eh, när du gör detta så, så eh, börjar vi jobba med vårt mindset, affirmation, vi börjar, vi börjar eh, tala om rätt saker för oss och så vidare. Eh, och börja se processen för vad den är. För du behöver tänka så här, okej, okay, hur känner du kring de här grejerna idag? Var är du idag? Var ska du vara om tolv månader? Om jag frågar dig rakt ut nu, om du och jag satt framför varandra och jag sa så här, var ska du vara om tolv månader? Har du inget svar på det min vän? Då springer du ju för fasen ett maraton utan en mållinje. Det är helt upp och ner. Är du med? Du kan inte springa ett maraton utan en mållinje. Ingen här hade varit så dum och ställt upp på ett sånt race. Men vi gör det med livet varje jäkla år. Låt det sjunka in lite. När man har börjat titta och satt mål och gjort alla de här sakerna, <hör> man börjar visualisera processen och man tar det här steg för steg. För återigen, det här är ingenting du gör i tre veckor och sen kommer livet vara gött. Det här handlar om att bygga nya rutiner i livet, nya mönster som tar dig till nästa nivå med dig själv och din business. Då, då. då handlar det om disciplin. Därför disciplin är inget heller som du vaknar upp och en dag bara puff. så kommer du ha massor av disciplin. Disciplin är någonting, det är liksom det är elden som vi formas i. Och det kommer att vara skitjobbigt i början. Och det hjälper inte att jag står och säger det, det hjälper inte att återigen den ena och annan andra säger Du måste liksom börja bestämma dig för Guds skull att nu är det dags. För här är hela grejen. Om jag radar upp tusen människor och säger så här, vill du ha bättre självförtroende och bra, bättre självkänsla? Uh, säger alla och räcker upp handen. Bra, är du beredd att jobba för det? Det är inte lika mycket som händer längre. Det är inte ens kanske 5% som är beredda att faktiskt göra jobbet. Det är för att processen skrämmer dem. De är så rädda för att misslyckas. Så, så att... De tar inte ens, de kliver inte ens in i ringen. Men jag kan säga så här, hur hårt du än misslyckas med det här arbetet så kommer du att ha vunnit. Jag säger det en gång till. Hur hårt du än misslyckas med det här arbetet så kommer du att ha vunnit. För du har ingen tävling. Du har inte en motståndare som kommer sparka dig i ansiktet. Du har bara dig själv. Och sätter du igång med de här grejerna så kommer du att må bättre. Det finns självklart tusen saker till som jag skulle vilja prata om i det här, men jag vill hålla det här kort och enkelt och jag vill att du ska få en tankeställare och bara börja bestämma dig. Men är det så att du är med här på LinkedIn eller du lyssnar på det här i podden Sälj och entreprenörspodden. Jag har en gåva till dig. Jag har nämligen <laughs> nu i sommar satt ihop ett dokument där med lite, med lite vad ska man säga, punkter och övningar då, då som jag tror är generella nog för att sätta igång för många den här processen. För jag vet att alltså, det här är gratis, mina vänner. Det här är ingen, det är ingen jävla eh, mineral som vi måste gräva upp i Kiruna någonstans. Det här är gratis. Du behöver bara gå till spegeln och ta den här konversationen. Är du... Liksom redo för det här. Är du sugen? Är du nyfiken? För det här är det läskiga med det. Du kanske faktiskt får upptäcka din sanna potential. Och det här är coolt. För jag personligen, jag har inte ens börjat, jag har inte ens kommit igång. Jag är inte ens liksom, herregud, de som tror att de har sett någonting hittills, om ni bara visste vad som är på gång. Och ingenting på den här planeten kan få mig att ändra riktning i det här. Absolut ingenting. Är det läskigt? Absolut. Är det lite skrämmande? Absolut. Involverar det risker? Absolut. Men so what? So what? Och jag vill att du ska kunna säga detsamma. Jag vill att du ska känna varje dag att du har bara skrapat på ytan på din potential. Och jag tänker på Gunnar, 19 plus år som gick upp i Draknästet efter vi hade jobbat tillsammans. Han kommer från GUF, eh, Göteborgs uppfinnarförening. En del av er kanske såg honom på Draknästet, annars googla detta. gundar på Draknästet, 90 plus år, går upp och fullständigt golvar hela juryn. Kammar rent hus och visade att ålder är bara en siffra. Så kom inte med massa ursäkter. Jag är si eller jag är så. jag är så här. Lägg av då är jag helt fel person att diskutera med. För du kommer aldrig få det av mig. Jag kommer vara den som hejar på dig mest av alla om du bestämmer dig, oavsett vem du är. Men om du kommer med massa ursäkter och, så, men, och vill ha någon som säger åh vad synd om dig, då har du gott om folk om. Det behöver du inte mig för. Jag har gjort en lista som eh, Eh, ja, med lite punkter, lite övningar och lite grejer. Och vill du ha den, skriv till mig på LinkedIn oavsett i vilket forum du hör detta. I podden eller här på LinkedIn. Skriv till mig på LinkedIn, skriv bara... Eh, ja, så att man eh, fattar vad som är vad här. Skriv eh, ökad självkänsla då, då. Skriv ökad självkänsla och så skriver du att du vill ha den här eh, eh, korta e-boken eller listan eller vad vi ska kalla det. Så ska jag mer än gladligen skicka den till dig. Um, för det här är någonting som jag, återigen, jag vill att alla ska få känna på hur det är. Att vakna upp och bara helt enkelt säga, vet du vad, jag bryr mig inte om hela världen inte håller med. Jag tror på mig själv, jag litar på mig själv och jag vet att sätter jag bara fart så blir det bra. Det kan alla göra. Det är gratis, det är där ute, det är tillgängligt. Men vet du vad, som vanligt mina vänner, det spelar ingen roll att jag säger det, du måste eh, tro på de orden själv. Så skriv till mig på linkan, återigen. Jag eh, ser att tiden bara runnit iväg här, så vi tar avrunda mina vänner. Se nu till att ha en helt fantastisk vecka. Jag hoppas att det här gav dig som lyssnar någonting eh, och att du fick med dig några punkter som kan ju, liksom, underlätta lite i alla fall. Hör av dig till mig som sagt. Du är grym, du är värdefull, du är vacker, men det räcker inte att jag säger det. Du behöver tro på det också. Så gå nu ut där och kick ass, mina vänner. Det här är Michella Portugaudon, säljer entreprenörspodden. Vi hörs snart igen. Ciao, ciao.